Okei. Okay. Oh. Har vi om ni tittar på den där punkten så har vi 0 och 3. Och den där punkten hoppas jag. Då har vi 3, 1, 2. Och 3, 4, 5, 6, 6. Så har vi K. Skillnaden mellan dessa. 6 minus 3. Och den. Och den. Så 2 minus 0. Så har vi 3 halvor. Eller 1,5. B. Vi skulle ha rött. Hoppas jag det är rött. Så tar jag. Den går igenom origo där. Aha. Det var inte rätt. Där är rätt. Och om ni ser den punkten. Så har vi origo som är 0 och 0. Och den har 1, 2, 3. 3 och 2 går igen på den. Så K på den. K på den. Alltså det här är B nu. Är lika med. Här är vi 2 minus 0. Och sen 3 minus 0. Alltså skillnaden mellan dessa. Y-koordinaterna och x-koordinater. Så ni ser nu. K är lika med 2 tredjedelar. Nästa på andra sidan. Ska vi ta en grön. Vi ser sin då. Kan ta den där punkten. Där punkten. Och den där punkten kanske. Kan vi ta. Så har vi 4 och 1, 2, 3, 4. Negativ 4. Och den här är 0 och 1, 2, 3. 3. Så se. K på den. Skillnaden mellan y-koordinaterna 3 och negativ 4. 3 minus negativ 4. Och x-koordinaterna 0. Minus 4. Så får vi 7. Fjärdedelar. Negativ. Det här är negativ. Så har vi. Det går bra så där. Men vi har 1,75. Och det ska vara negativ. Nu är det D. Så jag kan ta den här punkten. Den går igenom Ulrigo. Alltså 0 och 0. Och sen den där punkten tänkte jag ta. Det är 6 och 1, 2, 3. 3. Så det. K på den är lika med. Skillnaden mellan i. Alltså 3 minus 0. 0. Och sen med x. Det är 6 minus 0. Där är vi. 3 sjättedelar. Ah, den här måste vara. Nej. Ah, negativ 3 är det. Så. Negativ 3. Och så negativ där också. Så har vi. Negativ 1,5. Eller 0,5 om ni vill. Så har vi den. Negativ både negativ där. Den sjunker ju. Ja.